No, men. Döva. Okay. Nice. En av dem har 40 HP som är kvar, så där har du. Det är ju MM trots allt, så det är tid. Sista 40. Ja, flash. Det är så fint! Det är jävla fint. Fan ska ni göra era soporer? Jag gillar flickan ur vänt, va? Shit.